Ja, ny vecka, nytt kväll med Svegot med mig, Daniel Eriksson, med Magnus Söderman och Björn Björkqvist. Um, vi har ju en livestream ikväll, 20.30, och då ska vi snacka lite Kyle Rittenhouse och titta på lite vänsterreaktioner. Uh, det kan nog bli en del uh, fniss och skratt, uh, men det blev lite mörkt också nu när man vaknade upp, eller jag såg det redan i natt, jag hade svårt att somna, till vad som verkar vara den här BLM-terrorattacken mot ett gäng vita barn och ungdomar. Jag vet inte om ni har hunnit se någonting ifrån det. Jag såg, jag såg att det hade hänt något, någon bil som hade kört in i någon folksamling och så där, men det var här precis innan, så jag har inte hunnit sätta mig in i det, men det ska jag göra sen. Men ja varför inte? Det är mycket som händer i USA också. sen mm. där mm. Ja, nej alltså Vi vet ju inte så mycket mer. Vi vet att det är den person som är gripen för att ha kört, över, kört in i den här julparaden, varför man nu har det i november, det är en annan fråga. som ja, Han som är gripen då är ju en BLM-aktivist och gangsterrappare och, och sånt där. Eh, så att vi vet inte så mycket mer. Men eh, vi får se om vi kan återkomma till det ikväll. Helt enkelt. Om det kanske finns eh, mer information då. Eh, det var svårt att somna i natt, som sagt. Jag, jag, det har varit mycket att fundera på eh, över den här helgen. och sådär. Det har liksom intensifierats. Eh, de här ja, många tankarna som snurrar i huvudet. Vart är världen på väg och så vidare. Och jag hade lite samtal med några vänner här i Tyskland igår och jag märker att allt fler börjar drabbas av något som kan liknas vid panik. och Det är ju vad vi absolut inte får göra. Men jag förstår det också. för att jag kan, jag kan se de här känslorna komma krypande hos en själv. Jag har lärt mig att liksom trycka ner dem och liksom vara konstruktiv istället. Eftersom att ingen tjänar på att, att vi eller att man själv får, får panik. och ja, Vad är det jag talar om? Ehm, det är såklart utvecklingen kring hela liksom, coronasituationen. Och det här är ett ämne vi försöker att inte återkomma till. Men det är svårt med tanke på det som sker i världen just nu. och Det, det senaste är ju att först går Österrike ut och säger att man kommer ha vaccinationskrav, eller sprutkrav, från första februari. Man hade ju först då utlyst en lockdown för alla som inte har tagit sprutan. Sen ändrar man det till en lockdown för alla, även de som har tagit alla sprutor. Och Nu så följer man då upp det med att det ska bli krav på att ha tagit sprutan till den första februari. Och WHOs europachef går ut och säger att det här nog är den enda rimliga utvägen. Här i Tyringen där jag bor, som för er som har följt kväll med Svegot, ni vet att under kuppartade former så har ju kommunisterna fortfarande makten i Tyringen trots att de inte vann valet. och, och så där. För att man, man vägrade utlysa det nya val som skulle vara utlovat. Um, och Här går man ju då ju ut, man hade landspartidagar, alltså för, för tyringen för vänstern, där man då beslutade att man ska vara för en, ett vaccinkrav eller sprutkrav. och Dessutom har då den um, Th um, vad heter det? han är väl kulturminister det är väl den bästa översättningen. Men det finns en massa titlar på det där. Benjamin Immanuel Hoff, ja, han är, är, är jude. Um, från De Linke. Han har också gått ut och varit tydlig med att det är, den, det, är det enda sättet ur uh, det här. Det är um, sprutplikt. Uh, vi kan inte låtsas som någonting annat längre. Um, och han är, han är en väldigt inflytelserik person inom uh, både vänstern och politiken. Han är från Berlin. Um, är en uppvuxen i. Sen flyttade han till, till Thüringen i samband med att um, kommunisterna har bestämt sig för att göra en stor satsning uh, här och för att skapa någon typ av kommunistisk fristat. Uh, ja, lång historia bakom det där. Men, men det här vi ser det här mer och mer. Och, uh, i, I Wien samlas, eh, det finns olika uppgifter, eh, mainstream-media talar om allt mellan 50-150 000, 000 personer. Vi ser eh, upplopp och kravaller i, i Rotterdam, i Bryssel. Vi ser jättemanifestationer i Milano, i Zagreb. Vi ser manifestationer i, i Australien, eh, i London. Ja, lite överallt så ser vi att människor tar till gatan på olika sätt. Och vissa är fredligt och andra är under mer då upploppsliknande former. Och det jag tänker att vi ska resonera kring idag det är vart kan och kommer det här leda någonstans? För att Om vi ser till Österrike som kanske är på många sätt- den mest prekvära situationen i Europa. Där är det ungefär en fjärdedel av invånarna som inte tagit sprutorna och som inte vill göra det. Och Om man då inför plikt på detta så är det då sagt att det ska vara i första hand ett bötesbelopp på flera tiotusentals kronor. Och Kan man inte betala det eller döms för detta då upprepade gånger så ska man äh, sättas i fängelse. Fyra veckor. Äh, och Det är någon typ av första steg. Då. Äh, man har nämligen inte möjlighet som det ser ut just nu då. att spänna fast folk och trycka in en spruta i armen på dem. Men däremot så verkar det som att man kan kräva äh, att människor då kan visa upp äh, sina papper, sitt äh, sprutpass. <hör> Men vad händer om, låt oss säga 10 procent av befolkningen, alltså ungefär 800 000, en miljon människor. Inte tar sprutorna. Vad händer i Österrike då? Det är ju här det stora problemet kommer in för dem. För att det som händer är ju att det finns egentligen bara två alternativ. Antingen så Uh, internerar man, eller då fängslar, eller ändrar lagar, eller undantagstillstånd eller vad som helst. Går från hus till hus. Uh, och, och så gör man bara det. Och, och sen så, ja, så, så, så räknar man kallt med att det här kommer vi kunna genomföra. Kanske efter en tid av att man uh, på olika sätt och vis då, uh, skräms med att det är de ovaccinerade och osprutade som, som är skyldiga till allting. Och Då kan du helt sonika bara spärra in de här människorna. Uh, och, och, och Det andra alternativet det är ju att, att bara låta det vara. Uh, och Det går ju inte heller. Jag skulle säga att båda alternativen är väldigt svåra att så att säga, genomföra. Jag tror att man gräver en grop åt sig själv i Österrike. Uh, jag tror det bland annat för att vi har en annan... Uh, alltså, Vi har ju alla växt upp med de här idéerna om att frihet och jämlikhet och demokrati. Broderskap. Och broderskap och allt det här. Och hur hemskt det var hur det var hemskt med Gulag, koncentrationsläger, Davidsstjärnor, medicinska experiment på människor. Allt det här har vi ju lärt oss. Och förvisso är människor jäkligt snabba på att acceptera det som staten säger åt dem. Det har vi ju sett. Men ändå, kommer övriga österrikare att acceptera att en miljon människor interneras på, på vad? obestämd tid? I Österrike av alla länder? <går> har ingen gjort någon koppling här ännu? Jag menar, Österrike, jo, det är ganska många som har gjort en koppling faktiskt. Det var ju här du började, jag menar, i den här, i den här uh, diskursen som så många idag använder sig av. Och jag, jag ser det i Tyskland, Dan, det är ju fantastiskt att man får en liten gul, ett gult knappmärke att ha på bröstet när man har vaccinerat sig. Kan... Ja, nu ska, Jag ska nog eh, nyansera den där, för det där sprids ju som en nyhet. Det är ju något så här privat initiativ av någon företagare som delar... Jo, alltså... jo, men ändå. Gör han det så på ett skämt? Eller så, ja, nu, nu, det blir nej. bara så jävla lustigt allting. Men skitsamma. Uh, När jag ser det som de två alternativen. Uh, du får antingen det, du får antingen löpa linan ut. Eller så får du uh, strunta i det och låtsas som inget. Jag ser inget annat. Jag vet inte om Björn har några fler idéer där vad som kan, kan bli av det hela. Nej, alltså Frågan är väl om de kommer eh, kommer det vara rättegång inför varje person som inte har eller kommer man bara dela ut böter? för att Ska man bara dela ut böter då går det ju ganska snabbt. Det är ju ganska enkelt. så Här här har du böter. Det är bara att gå igenom registren skicka ut böter till alla som inte har, säg då en miljon människor som blir skuldsatta. Eller, ja. De blir ju mer och mer skuldsatta efter efterhand då, om, de, om man skickar ut en ny sån varje vecka eller varje månad eller varje dag. Det, är ju, det kan ju bli enorma summor där som man ska kräva in. Ska man däremot ha rättegången för varje, eh, då kommer det ju bli ohållbart. Det går ju inte. Det, det måste ju, även om vi har coronatider så sker det ju andra brott. Man kan ju inte fylla rättegång eller fylla liksom domstolarna med rättegångar om, om corona bara, utan det, det måste ju finnas andra. Eh, så, alltså, såna, Mm. Österrike har ju redan tagit några sådana här steg genom att man ju har eh, förbud. Man har ju haft nu lockdown för icke-sprutade. Eh, mm. och Polisen har ju genomfört tiotusentals eh, stickprovskontroller på människor. Man stoppar bilar, man går runt i butiker och stoppar folk och kräver dem att ska visa upp sina, sina papper, sitt sprutpass. och De som inte har gjort det har då eh, belagts med böter på plats. Eh, mm. Så att det, det är lite som att du inte... Lagen säger att du måste bära med dig det här beviset. Uh, och har du inte det så, så beläggs du med böter. Men för nästa steg är ju då, okej, okay, alla som inte går och tar sprutorna och förs in i det här stora registret, då, de får hem böter. Om man inte kan betala böten så ska man få fyra veckors fängelse. Om en miljon, vi säger, nu, nu faller några bort, då, för det här blir man jobbigt. Slipper så. man böterna då? Alltså om, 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 man får, om vi säger att jag får 20 000 kronor i böter eller en månad i fängelse, då hade jag ju valt fängelse utan tvekan. Om jag <laughs> samtidigt då blev av med de här 20 000 kronorna. Jag, tro, jag tror det jag faktiskt. Jag tror ja, då. då är det ju värt det. Men då, fängelsen kommer ju bli proppfulla. Ja, då det är lite det, det, det jag tänker. Vi säger att det är en miljon människor i första läget. då. Men så här, Det blir jobbigt nu, så det kommer det böter. Så att hälften betalar. Men hälften betalar inte. Var det 500 000, eh, 300 000, 100 000 människor som då ska in i fängelse. Men är det speciella de ju... coronafängelser då? Eller? Nej, det, det måste de ju, och det, det, då måste <laughs> de ju bygga läger nu. Ja, för då måste de, de ju bygga baracker, um, gärna med swimmingpoolmöjligheter och, och sådär. Men, men, uh -huh. <laughs> hur ska det gå till? Det är här jag liksom... Ja, för Om man nu då har, har satt sprutor i alla som sitter i fängelset. Då kan man ju inte bara skicka in folk sen då till dem som är icke-sprutade. Vi måste ju någonstans också bara så här fråga oss, vad händer med en nation som gör detta? Alltså, mm. eh, om, om, om tågen börjar rulla, eller bussar kanske i den här gången, och som du säger, 100 000, man tar hundratusen laglydiga eh, österrikare och bussar in dem och jag menar, vadå, fyra veckors fängelse? Ja, sen då? Är du fri sen? Och så, så kommer du ut och så, du... bara, ja, ja, så nej, nej, börjar det, så. det om. Mm. Uh, då, då, då måste vi inte säga, nej men vi får på obestämd tid och internera de här människorna. Jag menar, ska, ska, ska du sluta med att vissa kommer att åka ut och in då för all evighet tills de dör? Uh, för att så har Österrike. Det, det är ju någonting som inte stämmer här och jag vet uh, jag vet att det var någon som sa att eh, det här kanske bara är en, en skrämseltaktik. För att få mm. upp vaccinationsgraden ännu mer, eller sprutgraden ännu mer. För att någonstans, det är ogörligt. Det, det, jag, vet, jag, ser liksom inte, jag ser inte hur man ska kunna driva igenom det. Å andra sidan, jag har blivit överraskad under den här pandemin eh, på andra sätt. Men det här är också ett praktiskt problem. Um, och så, men om vi tittar på, på den frågan då. Hur, uh, hur har det gått i Italien, där får man inte gå ut eller man får inte jobba om man inte är vaccinerad. Sitter folk, va, vad händer där? Har vi några uppgifter? Då? Skiter folk i det? Eller svart mark? Italien eller, det var... har ju en stor fördel. Man har redan en stor svart ekonomi och folk som skiter i vilket. Um, det här är ett mycket större problem i germanska länder. Där folk uh, liksom, tycker att det är en bra idé att sköta sig och betala skatt. och sånt. Och, och liksom, vi har inte alternativa strukturer på det sättet. Vi har ju lagt ut väldigt mycket på, på staten. Alltså i Sverige är ju ett extremt fall, men, men Tyskland och Österrike liknar ju Sverige på det sättet. Så att Jag tror att Italien, men det, ja, det är många som inte kan jobba. Många som av, har blivit av med sina jobb. och så Men än så länge, de blir inte internerade än så länge. Men... För att jag, jag tror ju också att, att det här är i första hand skrämseltaktik. Eh, man går igenom olika faser för att eh, liksom skrämmas. Eh, och lockdown och allt det här. Eh, för att det orimliga, Alltså det, det hela tiden så gör man ju orimliga åtgärder. Det här med, eh, som man kör nu, där jag bor i, i Tyringen så har vi också nu en typ av lockdown för icke sprutare Um, vi får, det finns visserligen inte utgångsförbud än, men det diskuteras. 25 november vet vi mer. Uh, men uh, Däremot så är det att alltså, icke-sprutade får inte gå på restaurang, varken liksom in eller utservering, uh, gå på bio eller evenemang. Icke-sprutade får inte, nu ändrar de i saxen, får de inte heller gå i butiker, uh, förutom matbutiker och apotek och Det pratar man om här i Tyringen också. Det är också 25 november som gäller då. Om det här går igenom. Um, så att, Men det är inget krav på test. Alltså, kan du visa upp ett sprutpass så kan du gå på en fullsatt nattklubb eller fot fotbollsstadium eller vad den är. Uh, du behöver alltså inte vara frisk. Det är inte det viktiga. Det viktiga är att du har sprutpasset. Um, och Det är ju det som för mig också extra mycket avslöjar att det inte handlar om att stoppa smittspridning, utan att det handlar om att få folk att lyda. Och att det därmed, för att När du får tillräckligt många inskränkningar i din vardag, lite beroende på vem du är och vilken typ av liv du lever, och så, där, såklart. Men, så är det ju så här, ja, men då, man gör ju alltid en, liksom en risk och kostnadskalkyl. Så här, ja, men då, då, är det, då tar jag väl den där sprutan. då, för att, så att jag kan liksom leva mitt liv igen. Um, och, och Samma sak då, nu när uh, hotet kommer att om, i Österrike, då har du inte tagit sprutorna, eller sprutorna, första sprutorna, jag vet inte om det är första eller båda, måste ha tagits till första februari, då kommer du få böter eller, eller interneras. Um, så hoppas man att det ska få effekt. Det man kunde se är att när man hade nu lockdown för icke-sprutade uh, i nästan två veckor, så hade det ingen påverkan alls på eh, hur många som gick och tog sprutorna. Vilket säger mig att det finns en stor del av befolkningen i Österrike som oavsett hot om repressioner inte kommer gå och ta sprutorna. Mm. Men då får jag ett ytterligare problem och det är ju det som händer nu när alltså systemets egna rapporter gör gällande, Jag menar, vi vet redan att det inte är ett vaccin i den bemärkelsen att du blir immun. Det finns ingen immunitet överhuvudtaget i detta. Och Det har de ju erkänt nu. Nej, nej, alltså, det här handlar inte om att du blir immun, det handlar om att du inte blir lika allvarligt sjuk som alla andra. Men du kan smitta, mm. du kommer bli smittad. Boris Johnson säger att du kommer bli smittad. Alla får covid till sist i alla fall, men det här gör att du inte dör. Och det med en sjukdom som har 99% sannolikhet att överleva. Eller så. Skitsamma, men det vet vi redan. Men, men då blir det ju problemet också nu när, när, när... man För det ser vi hela tiden i Gibraltar, där 100% är vaccinerade, så ökar smittspridningen. Och man pratar smittspridning, smittspridning, smittspridning. Jag menar, någonstans kommer det till ett så här läge också, att de vaccinerade då... Um, hur, hur tänker de själva? så ja, Okej, okay, jag tog det här, jag ska ta flera boostersprutor. Men det kommer inte leda till att det kommer inte leda till någonting. Annat än att chansen att jag ska dö, eller risken beroende på hur man mår, den, är, den, den blir lägre. Men du är som att säga så ja, okej, okay, du har cancer och du har cancer. Då är så att, ja, men, Du måste ta så här chemo, vad heter det, vad ja, cellgift. Du måste ta mm. cellgift. Så, nej, jag vill inte. Okej, okay, då slipper ju du. Mm. Så det är ditt problem om du vill dö eller inte. Men, då ska man säga, du måste ta cellgift, annars jävlar, vi spärrar in de som inte tar cellgift. Det, är så, mm. men det, är väl, det blir så upp till en själv då, att alla smittar, alla blir sjuka, men du blir lite mindre sjuk och jag, det ska jag bli lite mer sjuk. Det är ju där mm. vi står. Mm. Och När det blir känt, för nu kommer, ju, nu kommer ju de här, nu kommer det till och med <laughs> rapporter som säger att, oj då, är du vaccinerad så så blir du ju oftare sjuk och värre sjuk och smittspridningen ökar ännu mer med just dig. Det, det här kommer ju rullas upp. Neurosedyn rullades upp och svininfluensan rullades upp. Så frågan är när kommer det här slå igenom på bred front? För det kommer det göra, för att det är problem med de här så kallade vaccinen. Det är uppenbart. Ja, men Det finns ju massor som är, som är så konstigt och som vi säkert aldrig kommer få veta vart det har lett. Men nu pratar man om att ja, men kolla nu, nu har så här många tagit vaccin, vilket gör att det är färre människor nu när det är nya utbrott och så där, som, som hamnar på intensivvård och färre människor som dör. Och så. Det kan ju också vara så enkelt att de mest känsliga människorna dog första rundan. Och, och Resten är inte i farozonen överhuvudtaget. Sen är det klart att det kommer nya ny, människor bli sjuka och åldras och sådär, Men har de då redan haft en runda med corona, så är ju deras chans att klara sig mot nya vågor bättre än om de har vaccinerat sig istället. så Att, att hålla på och tillskriva det här vaccinet en massa enorma egenskaper, det är ju direkt felaktigt. för att det, det finns ju än så länge ingenting som tyder på att det har hjälpt någonting någonstans överhuvudtaget. Så det, här jag är ju kan samma nu. det här blir ju samma som i Ja, Det har vi pratat om att det skulle bli. alltså Man har grävt ner sig. Vad ska han göra då äh, i, i Österrike? Eller Merkel? Eller Agnes Wold? Eller allt vad de heter? Vad fan ska de göra? De har ju grävt ner sig nu. Äh, ska de säga så här? Att, Nej, men eller hon, Jacinda Ardern i, i Nya Zeeland, ska hon bara så här? Nej, men alltså alla, de, alla åtgärder vi satt in, allt vi har gjort har varit fel. Och, och vi har förstört allt på grund av att vi fick panik. Sorry! Mm. Det går ju inte. Så de har ju grävt ner sig. De här, nu kör man ju bara på. Och som sagt, då är ju frågan hur mycket man är beredd att köra på. Och Österrike blir ju lite utav en... Alltså, vi ser ju att Sverige har stått under press internationellt. Det är uppenbart. Det här med att vaccinpass... Eh, nu förvisso på det här svenska sköna sättet det är det så här... Ja, men, alltså, det är ju ganska icke... Alltså, det är inte så, så, så... Som jag förstår det så, så, så är det upp till var och en arrangör att införa vaccinpass på hundra eller fler inomhusengagemang. Eller någonting Mm. Ja, det, är, det är väldigt otydligt det där. Ja. Exakt hur det ska gå till och vad det ska gälla. Och så där. Men att det kom, vi har alltså över 80% vaccinationsgrad i Sverige. Att, att det kom nu, det, det är ju internationell press. Jag tror att man vill, och det här har du sagt Dan, så att jag stjäl din analys. Jag tror att man vill eh, kunna eh, få upp vaccinationsgraden ännu mer om hot och sen när den är ännu högre, så att den liksom närmar sig 90%, då kan man börja liksom Eh, tona ner covid generellt. Och bara, äh, men nu finns det inte längre. Det var ju som när Danmark sa, eller Norge sa, äh, men nu finns nu är det inte det en samhällssjukdom längre. Så, om om regeringarna skulle säga att det här är inte längre är samhällsfarlig sjukdom eh, och media börjar skriva om annat, då kommer, ju inte, då kommer ju inte covid finnas på samma sätt längre. Det är ju så enkelt. Nej, alltså det, det har ju varit en enorm eh, um, propagandaapparat. Och ska prata lite om det tänker jag tänker och liksom hur människor i ja, hur masspsykologi fungerar. Och så. Men ett exempel på det, vi ska kunna lyssna bara på mm. en, ett litet klipp äh, där vi hör äh, en av de högsta cheferna äh, på Bayer, ni vet det äh, medicinska äh, företag, läkemedelsföretaget. Äh, det tyska, äh, Stefan Ulrich. Äh, som Say so Ultimately, the, uh, the mRNA vaccines uh, are an example for that uh, cell and gene therapy. I always like to say if we had surveyed two years ago uh, in the public, would you be willing to take a, a gene, th gene or cell therapy and inject it into your body? We would have probably had a 95% refusal rate. I think uh, this pandemic has also opened many people's eyes to, to innovation in a way that uh, was maybe not possible before. The, the Hade vi för två år sedan frågat människor om de var beredda att låta sig sprutas in i armen med genterapi, som man kallar det, alltså genmanipulation. För det återigen, vi pratar inte om ett vaccin så som du är van vid att ett vaccin är, alltså att det är ett, ett, ett så kallat dött vaccin. Folk kan ha tusen åsikter om det, men det här är en annan sak. Bill Gates har kallat det här för en plattform, en mjukvara som man kan bygga på. Man går in och, och försöker programmera om um, ditt DNA i slutändan. och han säger, Hade vi frågat det för två år sedan så hade 95% sagt nej. Men tack vare den här pandemin så har då vi liksom fått möjlighet att kunna spruta in det här i folk. Och det är ganska hårresande uttalande men det är också helt sant. Det är väldigt ärligt. Um, och att den här skrämselpropagandan som man då har tryckt på i snart två år med dagliga rapporter om dödssiffror och um, hur man nu då har skiftat från det till att liksom, hur många är ovaccinerade, som man kallar det. Uh, och, och hur farliga de är och så vidare. Då lyckats få människor att gå med på någonting som läkemedelsbolaget själva tror att 95% aldrig hade gått med på om det inte vore för skrämselpropaganda. Det, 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 det är obehagligt. Mm. Det, det, det är det. Och, och problemet är också att det hjälper inte. Det hjälper inte att, alltså ingen verkar ingen ändra åsikt. För nu är det ju inte längre så, Jag menar, vi hade projekterat ett som, som hade något liknande. Uh, och, och jag menar Som sagt, det, det finns väldigt mycket forskning som kommer fram som säger något li, som säger liknande. Och just det här med att, att det inte är ett vaccin. och Så, där. Uh, så att uh, Okunskapen behöver ju inte finnas där, men som vanligt så, så litar man. Och Det är det jag hör också när man pratar med människor, att nej, men man måste ju kunna lita på Folkhälsomyndigheten och så vidare. Och så vidare. Och de har ju bara gjort en, en, en bedömning att riskerna, tittar vi på, på Alltså allvarliga biverkningar, vi har ju 80, nej, 8 miljoner vaccinerade i Sverige. Antalet jätteallvarliga biverkningar som död eller liknande, de är ju inte jämförelsevis så höga. Mm. Jag menar, så att, och De, lång, de långvariga effekterna, det, det jag är rädd för, det är det som händer om fem år, eh, sex år, tio år. När de här barnen växer upp och ska få barn själva, eller vad det nu kan vara. Där ser jag problemen. Men det är ju ingen som bryr sig om det just nu, utan nu är det ju så att eh, Folkhälsomyndigheten tänker att nej, men det... Det är hyfsat säkert, så att köra på och spela roll. Liksom. Så jag vet mm. inte. Ja, nej. Och Just det här du säger, Dan, om att det inte är ett vaccin på det sättet. Sådär. Vem är du och säga det? Jag menar, massmedia kallar det vaccin. Man kallar sig vaccinerad. Det är ett vaccinpass. Det är vaccin, vaccin, vaccin. Och alla är vi ju vana med vaccin. Och så sitter vi och säger att det här är ju någonting annat. Jaha, men vadå ett vaccin? Nej, det här blir bra. Man mm. bryr sig inte. Ja, för Det som händer nu, vad man än tycker om den här injektionen, och så vidare går ju egentligen bortom det. För att Det man gör då, det man hotar med i Österrike, det som WHO öppnar för nu, det som um, man öppnar för i Thüringen och i förlängningen också i Tyskland. Um, så såg att Jens Spahn, som är då um, hälsominister då i den avgående regeringen, um, han sa att vi kan inte ha um, vaccinationstvång um, i Tyskland, för det går emot um, författningen. Men då och så Idag handlar mycket av debatten i Tyskland om att uh, allt annat ni har gjort hittills går också emot författningen. Så att va, liksom, <laughs> det, här, det verkar orimligt uh, att det skulle vara ett stopp, liksom, att det skulle på något sätt hindra det här. Uh, Det finns väl mycket mer lockdowns och så vidare som också går emot författningen. Det man har ju bara utlyst undantag. Liksom den här tillfälliga pandemilagen i Sverige som bara och sätta grundlagen. så Det, där, det hittar de i en väg runt ifall de vill. Men, men för Det som händer nu då är ju att man tar bort människors möjlighet till, till kroppslig och, och medicinsk självständighet. Om man inför spruttvång. Jag skulle säga att man, man gör redan det med liksom genom att utestänga människor från delar av av samhället. Men det är en light-version av det som man nu hotar om. Men om vi nu förutsätter att det inte bara är hot, utan att man faktiskt kommer genomföra det här. Eh, som man till exempel har gjort i så här mikro, mikronesien. till exempel alltså Mininationer och, och så. Um, om man gör det till exempel till Österrike, och då, då kommer andra länder såklart titta på Österrike och se hur funkar det här? Är det här någonting vi kan följa efter? Och vi har en stor del av befolkningen som, som vägrar. Hur... Jag menar, är inte ett ganska naturligt nästa steg en typ av inbördeskrig? En typ, alltså, va, för vad finns kvar för de hundratusentals österrikare till exempel? Som aldrig kommer gå med på att ta sprutan? Va, vad finns har ju också kvar priset, för dem? Man får, ju, man får ju se. Alltså allting har ju ett pris. Jag har ju funderat på det själv. Att vad skulle krävas för att jag skulle ta sprutan? Jag, till att börja med. Jag, jag är... har jag kommit upp i den åldern att jag liksom är klar med att skaffa barn. Så att jag känner att jag, på så sätt. Går jag och dör av en konstig spruta så inte i hela världen. Men, vad skulle krävas? Att få gå på hockey är ju inte något som drar liksom. och, och gå på stora konserter klara mig bra utan och jag klarar mig bra utan alla de här bitarna. Att inte få lov att gå utanför dörren. Ja, nu bor jag ju så att det skulle vara ganska svårt att kontrollera känner jag ju någonstans att det blir svårare. Hade jag bott inne i stan? Jag hade nog möjligen börjat överväga där någonstans. Kan det vara värt det för att slippa sitta instängd i en lägenhet? dygnet runt och inte få gå och arbeta och ingenting sånt där. Jag vet inte, för egen del nu som jag lever och bor så, så krävs det väldigt, väldigt mycket. Men jag tror att för många människor, hotet om fängelse kan nog räcka för att de, de kommer ge med sig. Jag har svårt att se att... Och samtidigt så var det liksom någonstans runt hundratusen österrikare som trots lockdown var ute och demonstrerade utan munskydd och så vidare. Alla bröt ju mot lagen. Mm. Vilket också har fängelse i straffskalan. Um, i liksom, för att protestera mot att det här kanske ska införas. Mm. Ja Man får hoppas att, att, att folk sätter sig emot för att det här blir ju testland också. så att, uh, Blir det fullständigt kaos där då kanske inte alla andra länder är så här jättesugna på att ja, men vi, vi följer efter. Vi vill också ha det här. Brinnande bilar, kan inte det vara något? Vi vet ju att man under, under andra världskriget så internerade man ju eh, folk med politisk, felaktiga politiska åsikter i Sverige. Uh, nu pratade vi kanske inte om så vansinnigt många, men kommunister till exempel. Uh, internerades ju, mm. uh, i, i Sverige. I, I Storbritannien så internerade man ju uh, fascisterna och så vidare under, under, krig, under hela kriget i vissa fall. Och så där. Så att, uh, men det rörde sig inte alls om så lika många människor och det rörde sig om andra saker. Det var en annan tid. Uh, och nu lever vi i den tid vi lever i, med allt vi har lärt oss och uppfostras till. Uh, och uh, någonstans, som sagt, uh, så, så blir det väldigt jag Och just den där frågan, så här, vad skulle få en annan att och, och vaccinera ja, Jag vet inte. Det, det, jag, jag kan inte se det. Jag, så här tänker jag. Nämligen. För det, det handlar inte längre om vaccin. Det handlar inte om sjukdom, det handlar inte om smitta. Nu är det en principsak. Mm. Om staten säger, om staten skulle säga att du måste ta den här sprutan, där någonstans så blir det så att nej, ni får skjuta mig. Jag kommer inte ta... När de kristna i Rom, böj knä nedför tjejsan, tjejsans ring och, och säga att han är liksom såhär. De bara, nej. Ja, men då kastar vi ett löjren, ja men gör det. Jag säger inte att det är ett lätt, ett lätt beslut att fatta, men, men hur, om jag liksom så här, om, de, om, om systemet säger att ja, du får fängelse om du inte tar sprutan. Och Jag bara, okej, okay, jag tar sprutan. Kan jag leva med mig själv sen? Och Det är, tror jag många av de här människorna som har varit ute och de de tänker nog också så. Man hamnar där. Att, um, det är en sak att jag, att jag blir sjuk och dör, men hur, att leva med vetskapen om att den här staten, den här Stefan Löfven, nej det är inte Stefan Löfven i, i Sverige, men alltså att de politikerna, de här jävla asen, de fick mig att säga nej, jag tar sprutan. De fick mig till det. Eller Österrike. jag tror att där sitter det nog för många. Och jag, jag tror att vi kommer få se en, en, om de skulle gå vidare med detta, så kommer vi få se våldsamheter. Jag tycker att man moraliskt har rätt att, att på alla sätt och vis störta eh, och försöka störta en regering, en stat som, som kräver eh, den här typen av, av eh, underkastelse. Då har man, det har man moraliskt rätt till. Liksom. Och Jag är nog inte ensam om att känna så. Eh. Så att, Det är därför också jag tror att man eh, inte kommer genomföra det. Alltså, jag tror att man kommer hitta en ursäkt, en, en orsak i värsta fall för falska siffror och säga att nej, men vi har så pass hög vaccinationsgrad nu att det behövdes inte. Och, och det är bra det. Liksom. Ja. Ja, det eller att man eh, hittar en, någonting som är, ja, men nu har vi hittat ett sätt att behandla sjukdomen. Ja, precis. Så nu är det inte lika ja. farligt. Um, ja. det, här, eh, det här som vi trodde var för hästar, eller vad man brukar säga. <laughs> eh, Hydrokloraxin ja, eller vad det heter. Ja, just det. det var tydligen bra, eller som de gör nu när Pfizer eller på att ta fram någon medicin som bygger på exakt samma princip som det här som man absolut inte ska ta. Mm. Så. Ja, eller så säger man ju bara att corona har utvecklats lite grann. och ja. Tidigare har det farligare och farligare, men nu har det blivit snällare och snällare. och Det är tack vare att så många har vaccinerat sig. Så att nu, nu man det... har ju faktiskt varnat nu för en ny variant som är på gång. Den symptomfria varianten. Ja, men, ja, men Vad fan arg jag blev när jag läste Jag blev vansinnig när jag läste det där. Ja, men, det är en ny variant. Den är jättesmittsam. Helt symptomfri. Ja, det är för uh -huh. nästan alla, inte riktigt alla. Men för väldigt Nej, många så är den helt symptomfri. Då får man akta Då är det sig. Inget, det är inget det är, vad är problemet? Ja, det tänkte jag tänkte om vi alla skulle gå runt och vara sjuka utan att känna av det. Eller märka av utan det utan det. att man märker det. Det ja. syns, syns inte, det känns inte. Det skadar det inte din kropp bäst. eller någonting, men du är sjuk hela tiden. Det är ju världens bästa virus. Det är, det är ett ultimat virus. Det, det är som att varna för att det finns luft ute där vi rör oss. Ja. Akta okay, det finns luft. Ni kommer att andas in. Och, och det, här, och det här är ju på riktigt som du säger, idag. Men Jag vill ställa dig fråga för du är den som är närmast mm. äh, att hamna i en situation. Mm. Och, och, du har barn. Vad krävs för att du ska säga, nej men okej, okay, kom nu min son och min dotter. Nu ska ni få äh, genterapi i armarna och pappa ska ta det också så att vi kan gå på... Det kommer ju inte hända. Och, ja, det här är en diskussion jag <laughs> dels har jag haft i familjen och dels med vänner. och så där. Vad, vad ska man göra? Vad liksom... Och jag, för mig det är det också väldigt mycket en principsak. Ehm, och som jag har blivit erbjuden flera gånger att köpa eh, sprutpass. Ehm, du kommer in i registret och liksom du får det digitalt och du kan resa på det alltihopa. Ehm, det är ju en läkare som någonstans som för in att du har fått sprutorna. Ehm, så att, men jag vill inte ha det. Jag vill inte legitimera deras system. Um, och det där, jag har många tyskar som har pratat med dem. De är helt för Många har det här falska sprutbas, ska jag säga, också. Och Jag vet inte hur det funkar med statistiken. Jag vet inte liksom, om statistiken också in och fattar dem. Jag tror det. Det måste ju finnas något ja, sånt. Det borde det göra. Då, ja. um, jag känner i alla fall väldigt många som har ett sånt. Um, och, och De blir lite så förvånade när jag säger men jag menar, nej Varför ska jag Om jag går nu bara går på restaurang och visar upp det här. Jag, alltså, jag får ju äta och dricka och bla bla bla. Men då, det är ju ett sätt jag förstår ju att den, många enskilda restaurangägare tror inte att de har ett alternativ. Eh, och Det kanske är fel att straffa dem, men det är också det enda sättet. Alltså om intäkterna slutar komma in i eh, detaljhandeln, i restaurang och så vidare och i eventverksamheten, för att folk inte går så länge de kräver eh, sprutpass, så kommer det i sin tur sätta tryck på politiken. Jag fattar att jag personligen, alltså jag, jag, bara jag kommer inte liksom, ha sett så påverkan. Men det blir vad så är också. Nej, då går jag inte på restaurang. Jag måste inte gå på restaurang. Eh, I början av det här eh, med lockdowns och så vidare, då åkte vi extra mycket och handlade take-away-mat. Vi har en, en restaurang här som äter på tysk husmanskost. Och så där, för att stödja dem. Men då fanns ju, inga, då fanns ju inte de här uh, sprutpassen som finns nu. Utan då, var bara, då fick de bara inte ha gäster. Då, då hade staten förbjudit dem det. Men så jag, jag vill inte köpa de här. Så Det, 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 det alternativet faller bort för mig. Det är ju liksom mycket möjligt att man skulle hamna i en extrem situation där det är liksom, köp ett falskt sprutpass eller dö. Liksom. Ja, då gör jag det. Men i det här läget så, så tycker jag inte att det är relevant. Och Det andra är då, vi säger att vi kommer till en, en situation med spruttvång här där jag bor. Vad gör jag då? Vi har ju liksom planer hur som helst på att flytta tillbaka till Sverige. Det har ju varit planen från början. Så fort vi liksom är klara med det som vi ska vara klara med här nere. och så. Men och där Jag är osäker också. Blir det då att jag flyttar till Sverige med familjen? Och skjuter upp det där? för att jag, I Sverige, om det någonsin kommer bli spruttvång, så tror jag det kommer dröja längre än i andra länder åtminstone. Eller stannar man kvar och kämpar emot? Eller skickar jag familjen till Sverige och jag stannar kvar och kämpar? Um, för Jag känner också- ska jag då, Jag Jag då... har ju... Jag känner säkert hundra personer här. Uh, många känner sedan tidigare, många känner nu också. Jag har vänner här, goda vänner. Uh, vi har släkt här. Ska vi bara lämna dem då? Inte stanna kvar och göra motstånd um, och liksom bli som de här uh, syriska pojkarna som kommer till Sverige. Och nu är jag svensk, och det finns en skillnad där, jag fattar det också, men, men, men jag känner också att det är ett svek. mot alla, jag, Det är många här runt omkring mig som är inte är politiskt engagerade på något sätt, men som inte har tagit sprutorna och absolut inte vill göra det. De kommer vara kvar, och om de lyckas liksom hålla sig starkare, då, de kanske kommer vara på gatorna, de kanske kommer ligga i um, liksom strid med vaccinationspolisen och vad det nu är på olika sätt. De kanske kommer gömma sig i bergen. De kanske kommer... Jag vet inte vad som kommer ske i framtiden. Ska jag då bara, men jag drar till Sverige. Jag vet inte. Men jag vill inte att min familj ska behöva uppleva det. Mina barn. Eller min fru. Så att... Det är väl ett alternativ, att skicka hem familjen till Sverige och stanna kvar och kämpa. Om vi kommer dit. Och... Så Jag tror att väldigt mycket nu är skrämseltaktik, men jag håller det inte heller för omöjligt att man kommer försöka genomföra det här. Och Om man kommer försöka genomföra det så tror jag, jag hoppas inte det här och jag vill inte det och jag uppmanar inte till det, men jag tror att vi kommer få se um, typ av inbördeskrig. Alltså partisanverksamheter. Vi kommer få se alltså, för att någonstans, alltså motståndet kommer leva på ett eller annat sätt. Ja, men visst, Ja Jag undrar ju äh, Österrike då, vi tar det som exempel. Hur, för jag misstänker att den absolut största delen av icke-vaccinerade, eller inte kanske, men att det är lite som här hemma i Sverige. Uh, låt oss ta Sverige, det är enklare, vi kan det bättre. Låt oss säga att man inför samma regler här på sikt. För det kan ju hända såklart. Är trycket för stort om EU-aktier säger att vi ska göra så här och så. Ska de skicka in, ska de skicka in poliser i Rinkeby och Tensta för att... Mm. Jag, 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 jag försöker se det här framför mig. Um, jag har svårt att se att det här fungerar, faktiskt. Rent sådär där. Men det är också det här, gör man det? Om man säger, okej, nu ska vi ha krav på vaccination. Hur långt är steget från det till att, okej, du fortsätter att vägra. Nu sitter du inspärrad, nu kommer vi hålla i dig. Och vaccinera dig. För att så är det. Steget dit är inte särskilt långt heller. Och hamnar vi där, då är det utan tvekan så att det måste bli... Då måste man börja göra våldsamt motstånd mot vaccinationspoliser och liknande. Det är bara så. Det finns inga alternativ. Och Stegen däremellan är inte så jävla långa. Men hur ska man göra i Österrike då? I gettorna? De kommer ju gå fria. Varför? Jo, för att de visar upp den Och Då kommer svenskar eller då österrikare kanske tänka att, okej, okay, om vi kastar en brandbomb på första polisbil som kommer in i vår by, så att de brinner upp. Ja, men då är ju vi som, som de andra i gettona. Då kommer de inte komma hit. Då kommer de komma till andra byar. Vad mm. bra. Och det tror jag kommer, kommer, med, då kommer... så kommer folk börja resonera. Och då är vi i den här scenariot som du, som du säger inte jag heller vill ha. Men där man inser att då blir ju våld det enda sättet att mota vaccinationspolisen i grind. Va? Mm. Ja, jag tror också att vi hamnar där till sist. Om de, om de fortsätter. Det, det, det måste bli så. Mm. Jag, jag lyssnade på Radio Bubbla igår. Eh, där Martin och Boris satt och snackade om det här. Och, och Martin satt där och sa att man ska absolut inte eh, protestera, gå upp på, upp på gatorna. Man ska absolut inte ta till våld. Och så Utan eh, Alla ska börja jobba med internet, eh, och bli rika och ta hand om sig själva. Det var ungefär, alltså, nu ungefär, Jag förkortade det och liksom, mm. förenklade det såklart. Men, jag, jag, jag förstår vad han säger. Uh, och jag förstår att du kan inte vinna gatustrider mot staten. Uh, åtminstone inte om det inte är väldigt, väldigt många. Um, jag, jag fattar det. Uh, speciellt i länder där folk inte är liksom beväpnade och sådär. Men det är också, jag, jag bara när jag pratar med grannar här och så, um, som uh, jobbar, alltså, så här, ja, gör om, an, Ändra din arbetssituation då, så att du inte är beroende av ett ställe där de tvingar dig att ta sprutan. Ja, det är ju väldigt lätt att säga i teorin. Alltså, vi tre till exempel har ju en, en oerhörd fördel än så länge eftersom vi kan jobba med det vi gör. Men okej, okay, ska vi se. Jag har en granne här. Han är, eh, han är lokförare. Den andra är sjuksköterska. En är fysioterapeut. Eh, en är snickare. En annan, alltså, vad ska, då ska alla de sluta med de här? För det här är alla jobb som kommer kräva eh, Som kommer kräva eh, sprutpass. De ska gå på internet och bli rika. Då ska alla de bli bloggare då eller? Eller men, programmerare, bli programmerare? Alla ska bli det och sitta hemifrån och arbeta. Ja, men, alltså, och bli och, rika. Det, det kommer inte hända. Och, och, så här, vad har de här människorna för verktyg kvar då? Jag har ju ofta uttalat mig om liksom min tveksamhet inför demonstrationer och jag förklarar varför det ofta är en dålig investering. Men i ett sånt här läge, vad har de människorna kvar, förutom att visa upp den enda kraft de kan uppbåda? Det finns två saker. Massa, alltså att vara väldigt, väldigt många. Och implicit då i den andra delen, våld. Alltså, du, du visar upp, vi är så här många, ni förstår vad som händer om ni blir våldsamma. Det är ju det man säger om man är tillräckligt många. Och om inte den signalen räcker så finns bara våldet kvar. Vad har de annars för alternativ? För att, och, och, jag förstår inte heller hur, hur liksom resonemanget är. Om man då inför sprutplikt, och om du inte tar sprutan så får du böter eller interneras. Jaha, det spelar ingen roll om du jobbar på internet då? Om du sitter hemma? Ja, det är ju en, okay, om du inte är registrerad i landet och lever som illegal, alltså papperslös, som de kallar det, illegal invandrare? Jo, men det kan inte alla göra. Alltså, <laughs> Nej, och fortsatt måste du ändå åka till en butik, eller så, där kanske du hamnar i en kontroll. Det, det där går ju inte. Uh, såklart, men, men det är för att man inte ser man ser inte den lång, alltså det, man ser inte hur illa det kan bli. och Jag ställer mig frågan då i samma situation, där om du, om du då lever på det sättet, har allting förspänt för dig själv, men så blir det då tvång, alltså vaccinationstvång, och du hamnar i fängelse. Vad, dina barn då? När mamma och pappa som vägrar, och ja, de är rika och de vägrar, de hamnar i fängelse i fyra veckor. Vad händer med barnen? Mm. Ja, och, och, och Lägg då på det att du får ett, att en spruttvång, alltså att de kommer att spruta dig. Vad gör du då? Ja, men det springer ingen roll. Ja, då får du flytta. Då. då får du fly. Då ska du fly från vaccinationspolisen på någon världs... Ja, det är ju det är absurt. Det är ju det som sen då leder till att folk kommer gå ut och bara, okej, okay, nu, nu har vi inget val. Och Det är ju det här. När man inte längre har ett alternativ. Om man till exempel som, som jag resonerar eller funderar. Om de ä, säger att ä, de kommer ta dig och spruta dig, då har du inget alternativ. Då, då, är det, då finns det ingen väg tillbaka. Ä, då, då får det gå hur långt som helst. Framförallt om de säger att ja, men vi kommer ta dina barn också och spruta dem med ett vaccin som går in i kärlväggarna och kommer då förändra och, och skapa ganska uh, otrevliga saker risken. Då, då finns det ju inget alternativ. Då, då är det ju skogsbröderna som gäller. Då är det ju ute i, <går> ut i liksom skogen och, och skapar rövarnästen. Uh, jag ser ingen annan väg. Och, och Jag tror att det finns väldigt många, ta de, de, de österrikiska identitärerna, nationalisterna. Du har ju nationalistpartiet där och också, FPÖ, de, de är ju emot det här. De, pratar, de mm. säger ju att Österrike är en diktatur. De var en, en av människor. organisatörerna till demonstrationerna i, i lördags. Precis, så det finns många människor. Och, och om de ser det här också, nej, vad ska de göra då? Jag menar, det, det kan bli så här och det kan gå ganska fort. Och Det är därför också jag tror, återigen, för vissa har EU de har lagar, de har... Men, men alltså, det är inte heller utvecklat på det sättet. EU-poliser, EU-militärer, det finns massa andra problem här i världen. Vill man verkligen pusha det här så långt? Nej, man vill nog pusha så långt man kan. Men man kommer inte låta det gå för långt. Titta på vad som händer. Um, I i ja, men, Zagreb och, och, och Bryssel och uh, ja, överallt. Uh, ja, Österrike för den delen också. De, de, nej, det kommer inte hålla. Mm. Nej. Det, att, det man alltså, hoppas på du, någonstans ja. är ju ändå att, att det blir att det här blir en principfråga för många. Att man även får med sig alltså människor som är vaccinerade. Jag tycker man hör väldigt ofta nu från människor som har tagit eller ja, vaccinet här vaccinet, sprutan. Att, ja, nej, men det känns ju som att de vill ha ut någonting av det här nu. Det är väldigt lite så här, ja, men jag är frisk och kry och det, det är tack vare sprutan. Utan det är mer att nu vill jag kunna gå på konserter och de andra ska inte föra göra det. För att jag har ju minst ställt upp. Alla vill ha någonting. Det hade ju varit fantastiskt bra om de här människorna nu kunde se förbi det där och titta på principsaken. Är det rätt att stänga in människor? Är det rätt att ge böter till människor? Är det rätt att hindra dem från att röra sig fritt för att de inte har valt att ta en spruta som inte borde vara... Alltså det borde ju vara verkligen upp till var och en att ta den eller inte. Jag tror någonstans att man skulle behöva få med sig ganska många sådana människor också. För att verkligen skapa opinion. Annars blir det så här, verkligen bara vi mot dem. De som har tagit och de som inte har tagit och de ska kriga mot varandra. Kriget ska ju vara mot staten. Mot regimerna som hittar på det här. Mm. Jag, känner att jag har en del sådana bekanta och vänner som har tagit sprutorna men som såklart är totalt emot det här. Så det finns ju absolut. Men just det där resonemanget som du beskriver Björn har jag upplevt väldigt mycket. Man ser det dels i media och sådär. Just det här att vi måste få frihet tillbaka. Vi som har tagit ansvar och så där. Och, men jag märkte det också i, i samband med att vi gjorde ett uttalande från Det fria Sverige i fredags mot, mot det här med sprutpass. Eller medicinska inrikespass. Och då Uh, gjorde vi ett utskick um, och uh, fick ett gäng svar. Uh, de flesta positiva, skulle jag ändå säga. Uh, men en del som var, tyckte att vi var helt dumma i huvudet som gjorde det här uttalandet. Uh, och Argumentationen var oftast uh, en genomsnittlig argumentation var ungefär Jag är 70 plus, jag är livrädd för viruset, du försöker döda mig. Jag har tagit sprutan, jag har tagit mitt ansvar. Varför ska inte jag få leva i, i, liksom, i frihet? Jag, jag vill gå på fotboll, du vill stoppa mig från att gå på fotboll. Alltså, så här. Det, det är väldigt, väldigt argt och uppskruvat tonläge. När allt vi säger är att låt människor få bestämma själva. Ta sprutan eller ta inte sprutan. Tvinga inte i någon att spruta av ett genmodifierat Låt alla gå på fotboll. Vad fan. Vi vill inte ha några nedstängningar. Vi vill inte ha några restriktioner. Utan Människor får personligt ansvar. Uh, men de här människorna är så rädda. Och En del har jag svarat och frågat. Liksom, uh, så där, de, som, de som varit minst otrevliga. Uh, och då är det ofta så här. Du måste lita på vetenskapen. Och Jag får, jag får Såna här obehagliga bilder tillbaka. Jag ska inte göra det här till ett generationskrig, men alla de som jag har pratat med är ur boomer Och Det är de som ofta är i riskgruppen. Men jag får så obehagliga flashbacks till 90-talet när jag började uttala mig invandringskritiskt och liksom förklara problemen med mångkulturen. Samma generation sa då till mig Uh, du är rasist, du måste lita på politikerna, du måste lita på vetenskapen. Uh, vi behöver invandringen. Uh, det är bara integrationen som har misslyckats. Det finns ingen svenskfientlighet. Um, uh, precis samma liksom, sak när man sa så här, men titta vart det här uh, riskerar att leda någonstans. Uh, och man slog dövöra till. och, så sitter, och då, då, då får jag den här, de här obehagliga uh, flashbacksen utav att liksom samma generation säger nu till mig att du ska ta sprutan, lita på vetenskapen. Politikerna har sagt att det här är bra, ta den. Och Det här är ändå människor som prenumererar på vårt nyhetsbrev och verkar ha förstått delar av problemen med massinvandring och mångkultur och att politikerna har eh, liksom bedragit oss i, i årtionden. Eh, men nu plötsligt så, så, skulle, så är liksom Stefan Löfven och Morgan Johansson och så vidare. De, de är fyllda av, de vill oss väl. Och de gör det här ja, för att få vår bästa. I, i hela, jag kan verkligen förstå att man eh, tänker att eh, det här är farligt. Corona är jättefarligt och en del är säkert i riskzonen. Och sådär. Men vad jag inte kan förstå är varför man tror att man är skyddad med den här sprutan om man träffar andra som har tagit sprutan. Men om man träffar folk som inte har tagit den, då är man i riskzonen. Jag, jag får inte ihop de bitarna. Jag kan inte alls förstå det. Jag kan fatta att man tycker att man är skyddad av det de säger är vaccin. Absolut. Men borde man inte då vara skyddad? Mot, alltså När man tar vaccin för barnsjukdomar och sånt där, då är det inte så att de måste springa runt och akta sig för, för barn som inte har tagit de här sprutorna. Utan då är man ju skyddad. Det är för att nu, man har ju accepterat det här. Det är det här som är liksom det orwellianska. Eller orwelliska i detta. Man har ju accepterat äh, egentligen två tankar samtidigt. Det ena är att du, det här är ett jättebra skydd som du måste ta. Det andra är att när du har tagit det så spelar det ingen roll. Och Då måste alla andra ta det. För det fort spelar fortfarande ingen roll. Som i Österrike då, där man då kommer undan med att göra lockdowns för vaccinerade och ovaccinerade. Där man i Gibraltar vaccinerar alla. Det fortsätter. Där man i Storbritannien på samma sätt ser att det inte bara fortsätter, det blir värre. Men någonstans så är det ju också till sist så här, och det här är faktiskt på riktigt, att människor tänker att nu har jag gjort det här, jag tog den här farliga sprutan, du din jävel. Sitter du där på dina höga hästar och kommer undan, du ska fan inte komma undan. Du ska ta den och bli steril, din jävel. Um, det finns det. Det är en, det är en mänsklig, äh, det är en mänsklig som en del av den mänskliga psykologin. Som man märker också att, vad fan, men vad, jag tog ju det här trots att jag vet att det finns farliga biverkningar. Och jag sa, ja men jag tar den inte. Jag tänker principiellt säga nej. Ja, då ska du fan tvinga dig. Jaha, tack för den då. Ska jag slå dig i ansiktet tills du blöder din jävel. Nej, men, och, och då blir det ju också bråk mellan oss. Så det är det här som är, någonstans tror jag att vissa gärna vill ha den här, den totala, den totala uppdelningen av samhället, alltså sönder och härska naturligtvis också. Och så vidare. Men, men nej, jag håller med dig där Björn, det är svårt att förstå. som sagt. Det finns återigen inte, det finns liksom inga rimliga argument längre. Nej, men jag såg det. Björn Söder gjorde något sånt där uttalande på Twitter om att ja, men snart blir det dags att ta den tredje sprutan. Och det är de ovaccinerades fel. <laughs> det kan det ju inte vara. Hade han inte tagit någon spruta hade han aldrig kunnat ta den tredje. Då hade han tagit den första i så fall. Men, men att han kan ta den tredje sprutan, det är ju hans fel, för han har tagit två. Där. Ja, Jo, att han sen kommer att vara booster-sprutor, booster som det verkar nu i all evighet. För att annars blir det ännu farligare. Om du inte fyller på. <laughs> så kommer, och Det är sånt vi kommer att få läsa om, och då kommer folk bli ännu argare på, på mig. För mm. När de går och tar mm. den 35-till boostersprutan, jag bara, jag, tog, jag, jag behöver inte ta någon, på bara, din jävel. Uh, <laughs> jo, precis. Och Det är den här, här bilden man målar upp nu, att anledningen, och jag, jag hör det här överallt, anledningen till att man måste ta fler sprutor, anledningen till att vi måste ha vaccinpass och så vidare, det är för att det finns de som inte har tagit sprutorna. Mm. Alltså, och alternativet till att ha medicinska inrikespass är att inte ha några evenemang alls. Mm. Det är liksom argumentet också. Men, till exempel då uttalandet från den här WHO-chefen som säger, det här är inte en frihetsbegränsning utan ett verktyg för att behålla vår individuella frihet. Är det för han att, kommunisterna? Att, um, Hans Kloge, Europachef för WHO. Mm. Och, uh, det, det är ju väldigt uh, intressant. för att då har så ju Politikerna har satt restriktioner och sagt, ni får inte till exempel ha hockeymatcher, eller publik på hockeymatcher. Och sen säger man, ni får ha publik nu om de har um, de här inrikespassen. Okej, okay. uh, för att då, är det så här, och då säger människor det, ja, men om vi inte har inrikespassen då får vi inte ha publik. Alltså måste vi ha inrikespassen. Nej, vi måste ta bort de första restriktionerna såklart. det är ju det är Alltså Återigen, man skapar problemet och sen erbjuder man lösningen. Så det är ju samma personer som kommer med lösningen som har skapat problemet. Problemet är ju inte i sig viruset, problemet är ju restriktionerna. Alltså det man löser med, eh, med, med de medicinska inrikespassen, covidbevisen och så vidare, är ju inte att man stoppar spridningen av virus, utan man stoppar spridningen av restriktioner för dem med inrikespass. Nej, men Naturligtvis. naturligtvis. <laughs> och, och, och så har man då byggt upp den här eh, stämningen. Då. Den, den, jag märker att den finns i Sverige. Eh, den är extrem här i Tyskland. Den här, eh, det här mellan då, de osprutade och de sprutade. Eh, Framförallt från, alltså, eller, eller i stort sett bara från de som har tagit sprutorna. Mm. Det är inte, jag tror inte ens jag har märkt det, men det finns säkert exempel. Men, det här med att de osprutade skulle gå runt och vara arga på de som har tagit sprutorna. Det har jag inte Jag har inte varit med om det i alla fall. Däremot... Nej, men det kommer ju bli värre och värre där. Om, om vi tittar på i, i vanliga, det gamla livet som vi kommer ihåg det, Då var det ju så här... folk ser ner på pundare och van, vanliga pundare ser ner på sprutnarkomaner för att det är liksom det lägsta. Här kommer det vara tvärtom. Alltså, det kommer ju vara så här. Ja, hur många sprutor har du tagit? Så, ja, men jag har tagit åtta. Jaha, ja, ja, men då får du akta dig lite grann. för Jag är uppe på min tolfte, så att du är lite farlig mm. för mig. Mm. Uh, där kommer vi ju landa, liksom. det, det är totala föraktet mot alla som inte har tagit lika många sprutor. Ja. Mm. Men sen kommer vi hamna i äh, de här memerna. Det kan ta några år, men det kommer hamna i, alltså där memerna är. Liksom, här finns ovaccinerad sperma. Här finns vi som inte har det här. Medans, är, men, men, äh, de, de är redan, folk betalar jättemycket för att få äh, ren, pure blood sperma. Alltså sånt som är ja. ovaccinerade. Äh, ja. För att folk någonstans vet. Ja, ja, visst. och det, det kommer ju bli tydligare. Jag är rätt säker på det. Jag, jag, jag ber till Gud att det inte ska vara de här allvarligaste och liksom far out... Vad heter det? Ja, effekterna på lång sikt av det här. Mm. Men jag ser redan. Jag såg en, en sån här rapport från en israelisk tidning, var det väl, Där så här plötsligt avlidna i, inom Fifa. Ja, alltså olika åldersgrupper inom fotbollsspelare. Hur den hade liksom spi, äh, spi, äh, ökat utav bara den. Då. Och där är det ju vaccinationstvång. Så att säga. Äh, och, och helt plötsligt, jag blir... Man, man kan, man kan, alltså statist, statistiken var det är men under det senaste halvåret så har jag sett i mitt egna flöde på Twitter hur andelen personer som skriver att de har fått hjärtstopp äh, eller hjärtinfarkt har ju ökat med ett par hundra procent mot de år jag har varit aktiv tidigare. Helt vanliga människor, eh, och om de inte ljuger då så, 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 så har det ökat. Eh, och det är min lilla, lilla, lilla krets. Det är, säg att det är tre, fyra stycken på ett halvår från att det har varit noll, noll, noll alla tidigare år. Och det här tror jag vi kommer få se mycket mer av. Och, och Jag tror att det kommer rullas upp det kommer rullas ut, precis som neurosedyn och liknande. Och just det här då med, med människor som säger lita på vetenskapen. Ja, det gjorde människor då. De litade på vetenskapen när det var neurosedyn. De litade på vetenskapen när det var svininfluensan. Problemet är också, att, som jag har exempel på, en person som litade på vetenskapen, tog svininfluensavaccinet, fick biverkningarna, nu tar covid-vaccinet. Det, det, det är oerhört, men det är sant. Personen frågar, nej, men, du fick ju biverkningarna förra gången. Du är ju sjukskriven och ständigt sjuk. kan inte jobba och du tar ändå det här. Ja, det, nej, men vetenskapen, är ju, vetenskapen säger att det är bra. Ja, det sa man ju om förut, DDT också, som folk gick och tog med händerna och kastade ut på åkrarna. Ja, Fantastiskt bra. Dricka kvicksilver var bra förr i världen. Det var vetenskapen som sa det. Ah, det finns massor av bra grejer. Åderlåtning. Mm. Ja. Men, men ja, nej. Så, så att Det argumentet håller inte. Och Det är den här typen av saker man får hela tiden. Det är en väldigt väldigt uppskruvad... Um, ett ett uppskruvat läge. Och det gör ju att jag tror att många, inte alla, men många av de som tagit sprutorna kommer, om det skulle gå så långt, acceptera koncentrationsläger och internering av Uh, Icke-sprutade. Många skulle göra det, inte alla. Det finns vettiga människor som tar sprutorna också. Jag känner en hel del av dem. Uh, men uh, ja, det är ju lite grann upp till de vettiga människorna, de som förstår att vikten av liksom, uh, <går> vår, vår frihet som, som människor och som individer. Uh, liksom att, att de sätter ner foten. För att, jag skulle säga att majoriteten kommer att spela med. De kommer vara okej okay med... liksom, ja. Saken är, Det handlar ju också om att bit för bit. Um, det är ju den här kota grodan. Det går ju inte från, från noll till hundra. Utan man har ju nu genom uh, lockdowns uh, och, och så vidare och, och så den här ständiga skrämspropagandan vant folk liksom vid en typ av uh, bestraffning. Egentligen började det inte i Sverige då, Sverige har varit annorlunda, vi får se vad som händer, men det börjar med munskydden. Du ska bara ha mun det är bara ett munskydd. Ta på dig det här munskyddet. Det kommer eh, skydda dig. Och På många sätt, eh, jag menar jag har inte munskydd när jag går i butiker om jag inte är med eh, mina barn. Och Varför har jag det med mina barn? Jo, för att det händer ganska ofta att det kommer någon och är arg på en. Och jag vill inte alltså jag orkar inte ha det tjafset när jag har mina barn med mig. Jag tycker inte att de ska behöva liksom gå igenom det. Men när jag är själv så går jag och många av mina vänner går in utan munskydd. Åtta av tio gånger är det ingen som säger någonting. Två av tio gånger så är det antingen personal eller vanligare att det är någon, någon galen kärring med munskydd på som börjar skrika att du håller på att döda henne. Och då tar jag på mig det. Jag orkar liksom inte hålla på att bråka men av princip så går jag in utan munskydd. Men munskyddet har blivit en uniform för människorna som vill visa sin lojalitet till staten. Och det började med munskyddet. Det, var det, man skulle det är bara ett munskydd, ta bara på dig det. Och sen var det, liksom, ja men det är bara liksom stora evenemang som vi inte kan ha nu. Eller sen var det, det är bara två veckor för att platta till kurvan. Vi stänger ner. Ja, det är bara att du ska jobba hemifrån. Det är bara att du inte får träffa 70 plus. Det är bara det här, det här, det här. Så bit för bit. Och Sen nu har man ju då, det är bara lockdown för de som inte har tagit sprutorna. Det höll inte Österrike, nu är det lockdown i 20 dagar. Då pratar vi alltså utgångsförbud. I 20 dagar också för de som har tagit sprutorna. Med hänvisning till att det finns de som inte har tagit sprutorna. Därför måste ni som har tagit sprutorna också vara inlåsta nu i 20 dagar. Mm. När de här 20 dagarna är över och de som har tagit sprutorna, som tycker att de har gjort liksom rätt, när de ställs inför valet att vi kan ha 20 dagar av lockdown till där du inte får gå ut, där du inte får träffa din familj, där du inte kan gå på hockey eller vad det nu än du tycker om att göra. Eller så låser vi bara in de som inte har tagit sprutorna. Så kommer majoriteten av de som har tagit sprutorna vara helt fin med att de här som bara håller på och stör och förstör när vi andra har tagit ansvar, att de låses in. Trots att det liksom är helt ologiskt. Vi har redan gått igenom det här. Det är helt ologiskt om, om om sprutan gör att du har mycket mindre risk att bli allvarligt sjuk, om det är det som är effekten. Du kan fortfarande få smittan, du kan fortfarande sprida den eh, i samma utsträckning som, som de som inte tagit sprutan, eh, så är det liksom helt ologiskt det här 2G som är nu, att man kan gå in på ställen, det kan vara fullproppat med folk, så länge du har ett papper som visar att du har tagit sprutorna, så kan ni stå packade som sillar och hosta varandra i ansiktet. Eh, men eh, om du inte har det där pappret från att inte vara med, viruset kommer spridas till de här människorna ändå, men officiellt då så ska de inte bli lika sjuka. och Det verkar vara så åtminstone de första halvåret ungefär efter att ha tagit sprutorna. Eh, så hade det inte spelat någon roll om de som hostade i ansiktet, om de har en spruta eller inte. Och Då kommer alternativet eller argumentet ja men det är för att då finns det inte sjukhusplatser. Och Nu kör man snyftreportage i tysk media hela tiden om cancerpatienter som inte får vård. Barn som ligger och liksom inte får den vård de behöver för att osprutade människor tar upp intensivbäddarna. Det här är samtidigt <här> som man i 30 år, sedan återförenandet här i forna DDR där det då är fullbelagt på många intensivstationer, har skrikit efter fler intensivvårdsplatser. Det har varit fullbelamrat många gånger under de här 30 åren sedan återföreningen. Men man har inte fått de resurserna som behövs. Eh, man har inte förbättrat arbetssituationen för sjuksköterskor, och undersköterskor och läkare eh, som har gjort att de har velat stanna kvar på jobbet. Eh, och Man har istället lagt pengar på en massa andra saker. Det här problemet har varit känt länge. Men istället för att det här nu är ett politiskt problem med dåliga resurser i sjukvården eh, så är det nu de, de osprutades fel. För att de tar upp eh, intensivbäddar. Och då är det väl bättre att de här osprutade sätts i ett koncentrationsläger. Eh, och, och så kan vi som då har tagit sprutorna, vi kan väl få liksom, om vi blir cancersjuka så får vi intensivblödning. Sanningen är ju också den, äh, att, och det här är giltigt i princip varje gång. Jag är, jag är lite orolig för de som tror sig vara vaccinerade. För de har ett riskbeteende som, som de som inte är vaccinerade definitivt inte uppvisar. Samma sak så tycker jag det är obehagligt och tycker är lite läskigt, till exempel tjejer som tror att de är 100% skyddade med p-piller. Eller killar som tror att eh, kondom är 100%. För att de har ett riskbeteende som eh, de som inte ägnar sig åt preventivmedel inte har. Um, samma sak, uh, unga människor, eller de som har nyligen fått körkort som efter ett år tror att de är bäst på trafik. Eh, att är, föra fram. Jag är bäst i trafiken. <laughs> Precis. Mm. Uh, de tycker man är lite, för de har ett riskbeteende, så här är det. Uh, riskbeteendet, det är det som är farligt. Och det får du när du invaggas i idén om att någonting inte är att det är ofarligt. Till exempel, jag har tagit mina tre sprutor. Nu kan jag gå ut och hosta människor i ansiktet på en nattklubb. Hade den människan inte tagit de tre sprutorna, då hade den människan inte stått och hostat människor i ansiktet på en nattklubb. Kanske tagit ett, ett prov innan, hållt lite avstånd, varit försiktigt, tvättat händerna. Alltså det som, det som egentligen tog Sverige genom pandemin. Det faktum att det dog en massa människor i början, det var inte på grund av viruset eller någonting. Eller ja, det var på grund av att vi hade Uh, utlänningar som inte fattade att de skulle tvätta händerna när de gick in till gamlingarna. Det var därför vi fick den här enorma spridningen uh, på, på flera sådana här ålderboenden och till äldre människor, som dog. Um, mm. uh, det, det, det hade ju inget med något annat att göra. Hade vi haft en, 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 ett annat samhälle uh, där man hade risktänkandet redan från start, ja, då hade det inte blivit så. Jag menar, vi kommer få se hur folk går och dör av magsjuka och liknande för att de här människorna inte fattar att tvätta händerna innan man serverar mat på ett äldreboende. För i helvete. Så att risktänkande, skit i vaccinen. Använd lite sunt jävla förnuft. Ja, men hur ska folk göra nu? Hur ska folk resonera? Vi hörde min som sagt, lite komprimerad version av Radio Bubbla. Martins eh, lösning. Eh, lyssna gärna på avsnittet själva och gör en bedömning. Det är första inslaget. Eh, men Det är så jag sammanfattar det. Eh, vad, vad tänker ni? Vad, vad ska folk göra? Eh, av, vad ska jag göra? Ett, Som bor i Tyskland. Eh, två, Vad ska eh, människor i Sverige göra? Nu börjar det snöa här. Ja. Mm. Härligt. Nej, jag tycker att man så långt som det är möjligt ska undvika att naturligtvis ta sprutan och argumentera för frihetsprinciper. Inte ifrågasätta, alltså Det är ingen idé att börja ifrågasätta, tror jag, börja prata om att det är ett MNR-vaccin bla, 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 och så vidare. Utan snarare så här att det som händer är absurd i det att man vill tvinga människor um, på grund av de här orsakerna, att då inskränka deras fri och rättigheter. Det tycker jag väl är den, den principiella frågan. Naturligtvis peka mot Österrike och liksom tvinga, då personer som är, tvinga personer som är för detta att förklara hur de kan vara för detta. Det är liksom deras sådär. Sen så hitta, försöka, tror jag är ju vettigt att, att hitta, ja, försöka se vart, vart skulle du kunna i framtiden, hur ska du hantera det om det skulle fortsätta på det här sättet? Hade du bott i Österrike? Jag vet inte fan alltså. Uh, hade du varit svensk mot Österrike? Fly. Det är lite för kort tid för att komma på hur man ska motverka det faktiskt. Det hade jag nog sagt. Kom Vad tänker du, Björn? Ja, nej, men jag är inne på samma som Magnus, absolut. Uh, det det... Det viktiga, som jag redan har sagt, är att försöka överbygga konflikterna som finns mellan de som har tagit sprutan och inte. För att jag tror att man måste ha med sig dem också på tåget. I alla fall så många som möjligt. Det här är en kamp mot staten, inte en kamp mellan befolk alltså inom befolkningen, utan det är mot regimerna. och Det är där frågan bör stå. Jag bryr mig inte om någon annan har tagit en spruta. Det skrämmer inte mig. Jag vill inte göra det och jag kommer inte göra det. Men, men däremot så vill jag ju inte ha min frihet ifråntagen. Eh, det där borde alla vara oroliga för. För att det, här, det här kan ju lika gärna vara ett testprojekt för att plocka ifrån oss andra friheter framöver. Och Det måste alla förstå. Så, att, så att, eh, eh, nej men Det viktiga är att inte göra det till en kamp mellan människor som har tagits sprutan och inte, inte idiotförklara dem. utan De kan ha haft sina skäl och litet på en eller annan. Man är ju van vid att man ska kunna lita på sin doktor. Liksom. Så, att, så att det är mm. inte jättekonstigt att folk har gjort det. Men det viktiga är ju att uh, rikta vreden och rikta avsky mot regimen. Och, och antagligen i takt med att det säkert kommer en och annan uh, bieffekt som dyker upp efterhand så, så tror jag att vi kommer få fler och fler med oss om vi inte har stött bort dem från början. Jag tror att det här är också ett, ett, ett svårt problem. Alltså för mig är det här ganska enkelt. Men, och det är det säkert för er också, det att jag har levt på, i, som samhällets paria i 30 år. Liksom. Mm. Att, att man är den onda, den dumma, man har blivit sparkad, inte haft jobb, man har blivit uthängd som ditten och datten. Ja, men nu är det en, en annan grej bara. Det är så här, ja, ja, jag, jag kan ruska av med det. Jag tycker ju, jag, jag har inga problem med det. Jag, om folk jag, upp, går och pekar, där är han, den ovaccinerade. Ja, dra åt helvete, ska vi slåss eller? Jag menar, man har en annan sån där inställning. Mm. Jag skiter i det. Mm. Det är inte många som har det. <laughs> och, och Där håller jag med Björn, definitivt. Låt inte oss vara initiatörerna för en, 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 ett, ett hat och en, en konflikt med de som väljer att vaccinera sig. Um, jag har människor när, i min närhet som har gjort det. Och Det är bara så att ah, du får göra det. Jag tänker inte ens försöka skrämma dem så här. Tänk nu på vad som händer om fem år när du ramlar död ner. Nej, jag tänker inte ta upp det. De har gjort sina val. Låt oss gå vidare med principerna. Det, det är det enda jag ser. Liksom. Mm. Nej, jag, jag, jag är likadan. Jag skulle till och med nog kunna med den information vi har nu. Vi vet ju ingenting om, om långsiktiga eh, eventuella biverkningar och hur det här påverkar våra gener. Och så där. Det vet vi inte än. Man kan, eh, det finns en del oroväckande indicier eh, på vad liksom, saker och ting kan vara på väg. Men Jag skulle nog ändå vilja påstå eh, att för vissa delar av befolkningen så är eh, sprutan eller sprutorna med påföljande boostersprutor kanske att föredra framför att få sjukdomen. Om du tillhör en så pass utsatt riskgrupp. Men här talar vi om en ganska liten del av befolkningen. Och jag menar, Vi, vi tre är inte purunga längre. Vi är inte supervältränade. Alla de här sakerna. Vi, vi har ju ett visst liksom, riskgrupp. Men jag anser mig vara vuxen nog att själv kunna avgöra om jag tycker eh, alltså vilken risk jag tycker är värst. och vad jag liksom, och, och Det är det som är poängen. Och därför jag tror jag inte heller på att, att liksom angripa de som har valt att ta sprutorna. Och det, det är också ganska ovanligt att folk gör det. Det finns några, men, och det är de som framförallt de som kanske tror att det här på något sätt då sen, att, att sprutan smittar. så att säga på olika sätt. Och det, det är ganska ovanlig teori. men utan Jag tycker människor ska få välja själva hur de vill göra. och Det är det som är hela poängen med det här. Det är därför vi inte kan ha de medicinska inrikespassen. Det är därför vi inte kan ha spruttvång. Det är därför vi inte ska ha interneringsläger för de som inte vill ta sprutan utan det måste vara ett val man, man gör själv. Och kom inte till mig och påstå att ibland måste man göra det för folkhälsan. Ta en titt på hur många människor som dör till följd av nikotin, till följd av alkohol varje år. Och hur man inte bara eh, tillåter det utan till och med uppmuntrar det. Magdalena Andersson stod i TV och sa att Uh, nu kan man dricka en bira med gott samvete för man stödjer försvaret. Trots att alkoholen dödar tiotusentals i bara Sverige varje år. Uh, och, ja men det drabbar bara dig själv? Nej. Kolla hur många våldsbrott som sker under inflytande av alkohol. Hur många barn, hur många uh, partners, kvinnor eller män, som utsätts för våld, psykisk och fysisk av människor under inflytande av alkohol. Alkohol är fortfarande tillåtet. Kom inte och säg att det här handlar om folkhälsa. Hade det varit så att det var okej att göra vilka inskränkningar som helst i människors frihet för folkhälsans skull, då hade alkohol och nikotin varit förbjudet sedan länge. Eh, det är det inte. Och jag argumenterar inte för att man ska förbjuda alkohol, eller cigaretter, eller snus, eller eh, snufftobak eller vad folk nu tycker om. Det är inte det som är poängen. Poängen är att det är ett hyckleri att påstå att den här typen av alltså att, att, att ta ifrån människor deras frihet och, och värdighet som människa eh, in, för att påstå att det här har med folkhälsa att göra. Det är hyckleri. För att vi har eh, betydligt större folkhälsoproblem. Kolla på hur man låter snabbmatskedjor etablera sig över hela landet. Trots att vi har en fetmaepidemi som Eh, som också kostar tiotusentals liv, alltså i Europa miljoner liv eh, på, eh, på årsbasis, eller hundratusentals åtminstone. Eh, nu kommer liksom, eh, rapporter om hur en stor del av maten i de här snabbmatskedjorna innehåller eh, så pass giftiga ämnen att det förstör vår reproduktionsförmåga. Det, det, det är inte bara att du blir tjock, utan du blir förgiftad utav att sitta och trycka i dig mcdonalds McDonalds-burgare. Men McDonalds reklam snurrar på TV. Du uppmanas på TV på bästa sändningstid att gå och köpa ett Happy Meal till dina barn. Trots att vi vet att det gör dem tjocka, slöa, dumma, impotenta och i slutändan dödar dem i hjärt och kärlsjukdomar. Men för folkhälsans skull så ska du låsas in om du inte tar den här sprutan. Det håller inte. Det, det är inte bara hyckleri, det är lögn. Så att Det argumentet är dött sedan länge. Utan här handlar det om någonting helt annat. Det handlar om att du ska visa lydnad. Den första lydnaden du skulle visa runt om i hela världen, förutom i Sverige, var munskyddet. Du skulle visa det. Visa att du är en duktig med. Du gör som du blir tillsagd. För att det skulle stoppa pandemin. Och När det inte stoppade pandemin, då var det lockdown. När det inte stoppade pandemin, då var det det här sprutan. Nu ska den stoppa. Visa att du är duktig nu. Gå och ta sprutan. För allas frihets skull. Och då, det är en principsak. Precis som det är en principsak att minimera ditt intag av McDonalds-burgare och McDonalds-burgare till ditt barn. Jag säger inte att man aldrig kan äta det. men minimera det. Eh, och liksom Tänk efter vad du stoppar i det. Precis som du ska minimera din alkoholkonsumtion och din tobakskonsumtion. Det säger inte att du aldrig ska dricka eller röka en cigarr eller en cigarett eller ta en snus. Men om du kan ha kontroll på det och minimera det. Men förstå att det du gör är att du skadar din kropp. Vare sig det är en Big Mac eller en Marlboro du stoppar i käften. Det måste du förstå. Och, men Jag ser inte någon mening att vi ska internera rökare för att de kan ta upp intensivbäddar. Eller att vinprovare ska förbjudas att handla av kläder. Det, det, um, det är en sån absurd situation, men det är, liksom, det är där vi är nu. Förlåt för rent. Man behöver det ibland. Nej, jag har inget att tillägga. Ja, en sak, bara lite snabbt. Då. För Jag tycker jag har intressanta poänger där. Och, och, jag har hört en annan sån här klassiker. och Det är det här, att, ah, men vadå, om du inte tar vaccinet men då skulle du fan inte få läkarvård heller. Då skulle du inte få... Det kostar ju pengar. Ja, det är ju samma sak där. Jag har inte haft problem, eller man kan vara lite småsyr men generellt sett så har vi inte haft problem att låta tjockisar, eller rökare, eller alkisar, eller hundar eller vad som helst få, få snylta lite på vår, på, på vår gemensamma kassa för vår vård. Jag har inget problem med det fortfarande jag Hellre att du får äta dig fet och att vi kan hjälpas åt att betala för dina operationer, än att förbjuda dig från att äta mat. Liksom. Jag, någonstans så värderar jag ändå personlig frihet att leva ett pissliv högre än, än, än den, den totala kontroll som krävs för att alla människor ska uppnå peak hälsa. Låt oss använda propaganda för att få människor att, att leva sunt. Hellre det. Och Det är lugnt om mina skattepengar går delvis till någon jävel som har rökt hela livet. Det, det gör ingenting. Ut med, med främlingarna istället. Jag är okej okay med det. Det får gå till någon som har rökt hela livet. För Jag ska också ha rätten att hoppa fallskärm om det är liksom min hobby. Eller ja, hålla precis. på med ridning som är livsfarligt. Eller ja, åka slalomskidor. Ja. För att jag kan bryta varenda ben i kroppen och behöva vård som kostar miljoner. Men det ska vara vi är alla med och bidrar via sjukförsäkring eller i Sverige via den statliga sjukförsäkringen och så vidare. Vi är med och bidrar till den. En del kommer vara förlorare, som det heter ekonomiskt på det. Alltså att du kommer ha betalat in mer än du tar ut. Det kommer vara människor som är kärnfriska i 45 år och liksom aldrig behöver sjukvård. Betalar och tjänar jättemycket pengar. Betalar jättemycket. Sen dör de i en flygkrasch. De kommer aldrig mm. gå till läkaren. Gud, vad dålig investering utav mig. Nej, vi gör ju det här tillsammans. Det är så de här försäkringarna fungerar. Och Det betyder att en del kommer röka sig till kol och cancer. Det betyder att en del kommer supa sig till fettlever. Och Det betyder att en del kommer slalomåkare kommer bryta en jävla massa ben. Men det är liksom det priset vi betalar. och Om du går igenom hela livet och är kärnfrisk och aldrig behöver sjukvård, ska du då vara sur för att du har betalat sjukförsäkringen under tiden? Eller ska du vara glad att du fick behålla hälsan hela livet? Björn kommer vara sur. <laughs> <laughs> ja. ja, det blev ett temaavsnitt då Det blev ju det. Vi hade massa annat intressant att prata om, men vi får ta det en annan gång. helt enkelt Mm. Det, det är viktigt det här. Jag, jag tycker det att vi, vi pratar ju om att vi ska undvika den här jävla covid. Men när det är sådana här allvarliga saker som händer, det är klart kommit kommer ta upp det. Um, och det är allvarligt det som vi ser i Österrike och Sverige. Och så får vi se vad som händer här nu uh, framöver. Så vi får väl återkomma. Men ikväll mm. pratar vi inte mer covid. Va? Nej. Nej, nej, ikväll ska vi ha kul och trevligt ihop på livestreamen 2030. Spelar hittar du på svego.se. Men vi kommer ju sända på YouTube och Odyssey och alla sådana här ställen eh, som vanligt. Um, och Ni som gör det här möjligt, det är ju våra stödprenumeranter. Och, uh, sedan senast så har vi, uh, har vi faktiskt uh, fyra nya stödprenumeranter uh, som jag vill passa på att tacka. Nej, fem till och med. Uh, Johannes N, Adde77, Kenneth6211, Henrik J och Älvskald. Jag tror att de vill höra live-livande bonuspodden som kom i, i fredags. <laughs> Henrik Jonasson mm. och Älvskald. Jag hänger ut dem här. Jag har gått in och stöttat den fascistiska verksamheten. Det är bra. <laughs> um, så, och som stödprenumerant får man också tillgång till bonuspoddar. Vi publicerar ungefär en i veckan. Uh, förra veckan blev det två uh, på svegot.se. Uh, livestream ikväll som sagt 20.30. Uh, sen hoppas jag få se och träffa Många av er på lördag i Svenskarnas hus, då vi ska hosta varandra i ansiktet. Riktigt mycket. <skratt> nej, <skratt> nej, alltså förra gången, jag var ju dödssjuk där. Jag, jag tänker hålla mig borta från folk. Fan heller, jag vill inte åka på en sån där till. Det var inte kul. Alltså. Du hade ju negativt coronatest. Också. Ja, men det var ju något annat. Jag vet inte vad jag fick. Men kommer du för nära, jag kramade en, en, en förra gången. Uh, och nu blir det ett slag i ansiktet om man kommer för nära. det kan Jag säga jag vill vara frisk. <laughs> <laughs> Eller råsop i, i, i magen. Nej, nej. Ja. Vi ses på lördag på behörigt avstånd. Uh, <laughs> så Tack för idag. Det här har varit kväll med Svegot. hej hej